Vi från AIK Fotbolls sida är otroligt glada och stolta över att Follow Us AIK tillsammans med Sportlib har gett er alla AIK-are där hemma möjligheten att följa matchen från Glasgow och Celtic nu på torsdag. Det här är utvecklingen av det samarbetet som har pågått sedan ett par år tillbaka. Och det faktum att vi nu kan sända Europamatcher i vår egen kanal gör att vi närmar oss inte bara, utan vi tillhör också en stor skara europeiska toppklubbar som ger samma möjligheter där ute. Så att gör precis som ni brukar, följ AIK, stöd AIK, och det gör ni bäst genom att följa Follow Us AIK.